Hej allihopa, det var ett tag sedan som jag gjorde en video senast, jag vet. Men jag är tillbaka och i den här videon ska vi göra en äppelpaj med smuldeg. För det passar perfekt nu till hösten. Jag använder mig av 3 äpplen. Sen så använder jag mig av smör, kanel och socker. Och sen så använder jag mig av vetemjöl. Och till sist så använder jag mig av bakpulver. Så innan vi börjar med pajen så sätter jag på ugnen. Och jag sätter den på 200 grader. Glöm inte bort att alltid tvätta händerna innan du bakar eller lagar mat, det är jätteviktigt. Jag börjar med att jag sköljer av äpplena så jag får bort all besprutning. Och efter det så tar jag min potatisskalare och skalar av äpplena, för att skal vill vi inte ha. Efter att jag har sköljt äpplena så skär jag dem på mitten och jag tar bort själva pinnen till att börja med. Och sen så gröper jag ur kärnhuset med potatisskalaren. Och sen så skär jag även bort den svarta plutten längst ner. Och sen så skär jag bara äpplena i så tunna skivor som jag vill ha dem. När jag skärt äpplena i tunna bitar så lägger jag det i pajformen bara. Efter att jag lagt alla äpplen på plats så använder jag mig av socker och kanel som jag strör på äpplena. Så nu går vi över till smuldegen och jag börjar med att jag smälter 100 gram smör i en kastrull. Jag använder mig av en glasskål och här har jag i 2 deciliter strösocker, 3 deciliter vetemjöl och en halv tesked bakpulver. Och sedan så blandar jag om det innan jag i det smälta smöret och blandar om det till smuldegen som jag ska till äppelpajen. Sådär, då är smuldegen klar och jag häller det över äpplena och sedan så strör jag ut smuldegen över hela formen med en gaffel. Pajen ska sedan in i ugnen i 20 minuter. Ha gärna på flytande honung för att då blir pajen så knaprig att gå innan ni sätter in i ugnen. Om ni gillar denna videon så tryck på gilla-knappen så hörs vi i nästa video. Hej då!